Träffar honom. Down honom. Och här är mer folk som är helt stilla fortfarande. En till down. Eliminated. Jag tror att jag downade två i ett skott förut. Så här inne. Var beredda på gasen. Oj, han kommer nu. Försöka, han kommer ju beama oss här nu. Jag måste hoppa säkert. Ut. Jag är ute. Jag med. Han är down. Eliminated. Ja. Här är vi innanför. Ja, jättebra läge. Det är vi mot, det är vi tyvärr mot två har de bättre läge på nästa gas dock. Jo, fast det är vi mot två pers bara. Det är bra, han är nog lite under oss. Det är två olika lag. Oh, jävlar. Fuck. Här har folk. Bakom dig, bakom dig! Han är död. Teamwipe. Snyggt spelat, boy! Nice! Han var precis i ryggen på dig också. Det var bra pushat. Du tog han som var runt hörnet och sen kom jag från andra hållet och tog han i din rygg. Jag tror att jag hade noll kills. Ska jag liva då? Nej, vi ska kolla statsen först. Nej, vi får se statsen. Ja, efter det. Ja. Ja. Där. Jarro! Allt är som du står. Du skulle ha jag tar taket. Om inte de hoppar in genom fönstret. Enemy soldier incoming. Targets are up. Get to work. Supply box located. Move to the door. Jag överlever det här. Down man. Jag tänker att vi kanske bara ska rusha. Är folk i mitt hus? Två eliminated. Ja. Ah, det är på mig! Bra. Han har ett shotgun, jag är död. Han är broken i alla fall, jag tog två. Någon droppar in. Där. Ja. Teamwipe. Bra. Kolla! Grattis på födelsedagen, Jonas. Tack så mycket. Det är så mycket mer roligt att spela när jag är ensam hemma. Känns bra. Victor Bergen är ensam hemma. Låter som att han är på julbord själv. Låter som att han är på jul. Fatta Frank julbord, vilken jävla morska där. Alla forskare sitter runt. Om vi pushar samtidigt kanske vi kan ta honom. Nej, är han själv verkligen? Ja. Jaha, men vilket hus är ni? Jag har pingat det 14 gånger. Men jag tycker att det var det där huset som var pingat. Åh herregud. Det var ju ingen match för honom. Han hade det med den. Du var redo. Siktade mot dörren. Han tar skotten. Hoppar ut. Så jävla. Och pusha fram till kaffekan på honom. De bara pingar på honom. Det är en helikopter här ju.
Ja, det är missa locken på oss, Victor! Hoppa! Men vem fan är det som har sina jävla missiler överallt? Okej, jag går på låda, eller på, vad heter det? Jag klarar mig, jag undervektar! Vad fan gick jag precis in till? You don't wanna know that. Droppa mördaren då. Jag körde en cluster på dem, men jag hoppar också av. Downa en. Hoppade ner va? Nej, de är. En död. Du är selfless om du... Oj, det är någon på taket! Det är någon på taket! Men alltså, hur vet han att jag är där? Han är död. De har två. Gas is moving in. New safe zone located. Enemy cluster strike incoming. Cluster. Fire sale is active. Buy station costs are adjusted. Kan du pinga någon? Jag ser dem inte. Han kanske har dragit. Deras loadout verkar vara där framme. Skulle jag vilja droppa mina grejer? Vågar man jag det? Tror att du kan. Men vänta, jag ska kolla om du har skjutit mig. Disregard that. Tada! I'm hit. På mig! Head no be here. Down! Eliminated. Kommer en hostile! Teammate! Feeling better? Oh, you're fucked. Här borta har vi en. Mark out, I'm going. Nära! Och vi har... Där! Hostile operator! Bra. Det är en kille här inne på nedvåningen som försöker döda mig. Hur då? Den till! Han är död. Ja, det var teamwork. De är här nära mig. Okej. Okay. Fan, jag lyckas inte ta min jävla fitt kilo. De kommer jag hoppa ut snart, Victor. Oj. Vem hostar? Det är jag och där! Det är bara de kvar. En down. Så, det var ett. Woo! Motherfucker! Grymt! Avsluta med det. Lite minst. Det var snyggt. Det är det enda som börjar vinna fortfarande tydligen. Nu måste jag inte stå. Nej, men det är inte lika effektivt här som jag kan. Plus att det är väl inte alltid så många som tar sin lov. Fick vi för goa stats? Oh, den här gången hade jag en kill. Aj. Ja, men då så. Oh.